Hallå det gänget, Frålman tillbaka med ett nytt avsnitt av B-Pro-serien med McFrull, där faktiskt Chicago går som tåget. Det är gott att se och vi studsar raka vägen in i kalendern för att kunna ta oss vidare. För att kika lite på dagens förutsättningar, där vi just nu befinner oss i januari 2026. Imorgon är det söndag så vi ska dit först för att få med oss lite träning. Och sen har vi flera söndagar i rad, det gäller att koll på när vi har mycket måndagsmatcher. Och det är ett tätt spelschema under januari, men vi möter inte så många lag från vår division. Vi har Blues här, St. Louis. Och sen har vi, ska vi se, Winnipeg där nere. Och eventuellt då Coyotes här nere. Och i övrigt så hoppas jag inte att jag får alldeles mycket utmaningar, utan jag vill ta mig igenom egentligen hela januari, om det skulle gå i dagens avsnitt. Men det finns ju förutsättningar för att coach bara vill ge mig en utmaning. Så ja, men gör så här på tre matcher. Och så skiter det sig, helt enkelt. Men Vi tuggar på i alla fall och hjärtligt välkomna ska du vara till dagens avsnitt. Jag hoppas att ni mår bra, att ni har en härlig dag, att ni trivs också med att fortsätta kolla på den här serien. Vi har 9 lediga timmar för McFrull som vi kan då improva honom ytterligare på. Och då är frågan, rörelser i sidled är ju fortsatt svart. Och sen, vem vet, han kanske vill ha lite tekningar för att eventuellt kunna bli center i framtiden. Vi har 43 mål, nu går det inget bra. 43 poäng på 37 matcher, 85 i rating. Det är dags i nästa, förhoppningsvis så... Pettersson, ja. Det är exakt det här, det smäller direkt eller? Vad vill han nu då Elias, ska vi skita i en sån här utmaning eller? Vi har en till stormatch på gång och vill att du leder spelet. Klarar du det? Absolut, jag gör vad laget behöver. Var bara det själv. Ena matchen 3 stjärnor ska du nog se att vi vinner. Frågan är om vi ska låta det här ändå passera, tänker jag. Jag tycker nästan det. Det jag tror han skulle, alltså McFrull, med den känslan vi har i McFrull just nu, så skulle han faktiskt kunna lösa 3 stjärnor utan att spela den här. Vi har Anaheim här i alla fall på hemmaplan. Och jag menar, det är klart han vill leverera för fansen. Vi ser om det är det första, vi får sluta in i tredje annars avgöra. Det är 1-1. Det är Reichel, då kan vi ha gjort assist där. Det är 2-1, det är Parayko. Vi simulerar tredje också. Det är 3-1, det är Evans. Och vi vinner den matchen och det kan vara så att vi inte... Varför kollade jag inte om vi fick 3 stjärnor? Du hade ju haft svar. Vi har Blues i nästa i alla fall. Pettersson kommer väl kanske vara besviken. Han får vara det Elias, jag har full tilltro till honom. Men om vi vann matchen så blir han väl negativ. Ja. Men kom igen, om du lovar saker får stilla hålla dem. Alltså, vad är det här? Vi vinner. Jag tycker ändå att vinner man en match, hallå, då borde det väl ändå kunna vara tillräckligt ju. Men vi är ju fortfarande i samma lina och vi kommer att ha bra samspel. Och det var inte så att han levererade något vidare heller. Nu har vi Blues i alla fall, det här är en viktig match. Det här är en viktig match även om de ligger i botten av vår division. Så ska ju fortfarande jobbet göras mot dem. Robert Thomas, Elias Lindholm, Jordan Cairo mot Elias Pettersson, Frolle McFrull och Seth Jones. Så det är kul också att se Frolle McFrull. Han börjar ju äntligen få liksom en rating som på något sätt är där den ska vara. Så det ser ju inte helt skevt ut när han kliver in liksom. Det är ju det som är nice. Nu kör vi i alla fall. Ska vi se om vi kan leverera direkt i inledningen mot Blues här. Vi försöker fånga upp Thomas, men han går förbi väldigt enkelt. Skottet, det är bra sådant. Här då, Provokov. Vi håller vår back nu. Vi får ta en vänsterforwardsposition. Håller vi den nu? Bra gänget. Thomas, och den släpper vi ändå sen. Det är bra. Vi spelar upp den. McFrull får en tung tackling. Orkar han jobba? Det gör han ändå. Reichel. Knytsov tillbaka till Reichel. Driv in den i zon! Vad är det där? Nu får vi börja om istället. McFrull då. Spelar upp den hårt där. Aj, okej. Det där är en vedervärdigt dålig pass alltså. Lindholm kommer in. Cairo. Och det är en tung tackling från McFrull som är lite all over the place. Men hittar tillbaka till sin position nu som högerforward. Cairo, vi försöker bryta Thomas. Det gör vi också. Framgångsrikt. Det är utvisning för Blues va? Jajamän, det är Cairo som lite för aggressiv i sin offensiva försvarsspel. Gott. Får vi se om vi kommer in i det här PP:et. I fall det är så att vår PP2a kan... Nej, okej, vi fick inte spela alls. Men vi var trötta, vi spelade 4 minuter innan så... Vi får inte spela den 5 mot 4. Det är okej, men nu är vi in igen. Nu är vi in igen, McFrull. Bra, vinner den teken på ett bra sätt ju. Där då! Nej, nu då? Nej! Okej, vi har full tryck här. Då tar vi med oss den, spelar tillbaka den på ett bra sätt till Jones.
Och vi är... Jag vet faktiskt inte riktigt vad Max Rulli gör där. Men det är fullt tryck i alla fall. Och bra spel från Chicago nu. Kan vi vinna den här så kommer vi backa ut. Och försöka ta ett direkt avslut. Bra Elias! Okej, det där är inte helt dumt. Orkar du hålla den? Nej. Vi får båga om. Vi stannar i vår ficka här. Vi är markerade, men då kommer vi en fin båge nu. Missar du den passen till Pettersson? Nej, blev det ingen Isaac? Okej. Leddy då. Fin pass över till Carrier. Carrier driver in i zon. Carrier jobbar vidare. Jones försöker trycka till Carrier. McCrull finns här. Täcker av sin back. Carrier igen. Det är ett... Åh, det är en makalös räddning av Andersen. Härligt. McCrull nu. Spelar in en centralt. Det är bra till Rachel. Och Jones gick i djupet också. Följde med som back. Och nu kör vi över Chen. Men vi fångar upp pucken i alla fall. Vi spelar upp den till back. Det där är bra, Elias! Kunde nästan ha gjort bättre av det där. Vi smäller på där. Och folk åt andra hållet. Vi är ju som en terrier nere. McCrull. Det är bra ju. Tar vi med oss den här. Spela in den där. Åh. Oh. Men det är lugnt. Det här är bra. Åh, det är bra poke också. Sad då, får han ut pucken? Nej, han får vända ner igen. Men vi har bra tryck och vi går på byt. Och nu kommer det smälla någonstans. Det är det. 2-0. Chattenkirk har gjort mål. Och sen är det någon mer som har gjort mål. Det var bara i slutet av första här. Det känns som vi, alltså, lite så genomgående trend den här säsongen. Att vi har svårt mot lag långt ner i tabellen. Jag vet inte om det är för att vi kliver in med ett favoritskap och ska liksom förvänta styra en sån match. Men vi har problem med det i alla fall. Nu då Rachel. Åh, det där är fint. Åh, varför gör du inte bättre av det? Nu då? Nej, inte ens där lyckas han, McCrull. Där då, bra tackling på bluespelaren. Vi jobbar hem. Kyro vidare till Lindholm, det är 3-0. Oj, vilken rullgardin ner. Det där är ju inte alls bra. Vi hade ett jättefint anfall precis innan. Det är ett jävligt fint avslut av Elias alltså. Kolla hur han lägger över den på forehand och sen sätter den rätt lågt ändå förbi Andersen. Det är vad coach vill nu. Vi är nere för räkning men inte utslagna. Vi kan komma tillbaka. Ja. Vi måste göra ett mål. Vi fixar vändningen. Det gäller nu. Kom igen nu Chicago. När vi väl kliver in i en match, då vore det ju kul om vi kunde göra något av det. Vi är också i topp 10 på tacklingar. Alltså, vi är ju all over the place med McCrull. Utvisningsligan, poängligan. Vi är i målligan. Ja, men ni hör ju. Nu kliver vi in. Och så snurrfint. Och så första. Nej, nu då Knitsov. Vi är med på retur. Bra Pettersson, du försökte spela vidare. Det hade kunnat bli någonting istället för kontering för Blues. Men Thomas, det är McCrull som missar den tacklingen. Hade kunnat bli något bättre. Elias Lindholm, det där är en fin pass bakom ryggen. Och vi kliver igen. Pettersson över. Knitsov där. McCrull bra. Provorov. Till Kyro, till Lindholm. Till Lindholm, som får sin tackling av McCrull. Vi kastar oss, försöker täcka puck. Kommer inte riktigt i rätt situation. Chatten. Vi är ju svintrötta nu. Så Jones, det är bra om du inte spelar McCrull. Kliv in i zon. Kliv in, Rachel. Bra. Jag finns framför. Skjut då. Vi har skjutit på styrning. Och så lyfter han ändå på ben. Det var inte ens i nära ditt ben, McCrull. Men va? Nej! Och är det här? Det där är ju makalöst när vi gör mål där. Och Lukas, får du den? Det är helt sjukt att han skulle få den. Vad gör Reimer? Det där är ju en målvaktstabbe. För det är han som kliver ut. Jag vet inte riktigt vad bluesbacken gör heller, om jag ska vara ärlig. Ska det där kunna... Ja, okej. Vi får ta den som det är just nu. Det här är bra. Nu har vi kunnat hämta in. Och McCrull med ett snabbt avslut. Alltså jag kände ändå att jag gick över till vänster för att sen sätta den på höger. Men han var med på den. Men Lukas Rachel, du fick... Den räknades av någon anledning. Vilket är otroligt. Kom igen nu. Gör vi tvåan här innan periodvila. Hade ju varit fint ändå. Elias, det där är inte alls dumt. Leddy dock. Och vi sätter inte någon vidare press på honom.
Hallå, alla behöver inte vandra hem. Vi kan ju sätta en, två stycken i offensiv press liksom. Nu då Saad, vidare till Fall, kan få jätteyta folk. Nu McCrulley också lite all over the place. Nej, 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 alltså vad är det, vad har hänt med Blues? De har ett jättefint spel. Håll undan känner. Alltså de har ett jättebra spel ju. Vi har svårt att ta oss ut i egen zon. De har väldigt snabbt passningsspel. Låter pucken gå. Låter pucken göra jobbet. Och det ställer ju till lite problem för oss. Men vi ska se. Det är långt ifrån över. Det är långt ifrån. Bra Andersen. Släpp ut den, släpp ut den, släpp ut den. Ja, då ska allihop börja mucka lite grann här. Med 2:20 kvar av andra. Kom igen. Sa där och så upp på back. Och sen går vi på kontering. Vinden teken. Bra, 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 bra. Det är svårt pass att slå, men där går den ut. Och vi har en 3-2. Vi har en 3-2. Vi har en 3-2. Där spelar vinden. Jag trodde det skulle bli ett bra läge, men Leddy stod pall och hade tajmingen i sin brytning. Karriär. Bra. Här dock. Där dock har vi en tung tackling på Karriär. Och McFrull jobbar in bra i det defensiva jobbet. Vi håller där och det kliver upp på vår position. Det där är... Oh. Men alltså, nu kan det vara så svårt att försvara det här spelet. Brandon Saad i mål, ja. Och vi har halvt ur bild, men vad är det där? Det är så jävla törligt. Jag kan låta lite gnällig, men det var lite törligt. Nu är det 3 mål upp igen. Men så är det är inte avgjort än. Det är en period kvar. Och vi menar, vi är ju inne i den här elden. Då får man ju gå hela vägen, tänker jag. Så är det ju. Det där är bra, det där är... jag vet inte riktigt vad tanken var, om jag ska vara helt ärlig. Men det fanns ju någonting där hos McFrull som ville skicka den på backen över till Rachel. Man var väl lite täckt kanske. Där då, det här är en bra brytning, det här är en bra brytning. Spela över den där. Snyggt. Och så vidare upp då till Jones. Jones kliver. Jag kommer på utsidan, Jones. Okej, jag går in istället. Jag går in i banan. Det här är inte dumt. McFrull skjuter! Och Reimer håller den, men Pettersson är framför och pressar. Bra spel. Vi kliver in snabbt och effektiv i zon. Vi tar den i runden. Och sen sätter in den centralt på en farlig McCrull som står redo för direktskott. Ni ser ju, det är någonting som de vill att vi fokuserar på. Verkar ju vara tacklingar. För de lyfter det där hela tiden att vinna på topp 10. Vind då, Elias. Bra. Det här är bra. Det knyts av nu. Vi finns ju där inne centralt. Jajamän. Det där är bra. Vi är till Jones. Jones! Gör mål där då! Det blir trångt. Och nu är det Lindholm som kan kliva ut med det. Han vänder tillbaka istället till Shattenkirk. Shattenkirk vänder ner en gång. Provorov. Och det här är bra. Vi spelar upp det tillbaka. Det är bra, det är mål! Så är det styrning på... Ja, det är styrning på Pettersson. Han är där med stickan. Oj. Vad är det för milestone de pratar om? Jag gör 23 för säsongen. Ja, det där är snyggt att styra den. Alltså, går den mellan då eller går den på sidan? Han tar i något så brutalt och sen... Ja, den går mellan benen. På Reimer. Gott. Det där är svinbra och vi får andras på den där också. Vilket är mycket, mycket bra. Och då ska vi se. Låt inte bara Blues göra mål nu. Nej. 11:56 och det är 2 kvar. Det finns ju en liten chans, även om det fortsätter tufft naturligtvis. Men kan vi göra ett till här så kan ju vändningen kunna komma. Rachel, vi kliver in, Rachel. Det är mål. Oj, McFrull. Nej, det är synd. Vi får inte riktigt något tryck i det där skottet. Kovacic. Vi försöker bryta Kovacic, men det gick inte. Robinson istället. Robinson får en tung körare. Krug tar sig förbi McFrull. Dickinson centralt. Dickinson har inte riktigt någon på sig. Nu kliver vi in i zon. Det är bra press på två gubbar. McFrull. Och där chippen över. Ah! Sätt den tillbaka. Kommer Soron. Jajamän. Soron! Bra McFrull. Det där är inte långt undan alltså. Men hallå, kan vi vinna den igen? Det kan vi. Och där då! Nej! Rachel. Eller Pettersson var det till och med som missade. Shit. Spela upp den till Jones. Jones då. Vi skjuter på styrning. Nej, de tar den och Robinson går på kontring. Vilket tryck vi hade. Vi kan ha fortsatt tryck ju. Vi kliver in igen. Bra Pettersson. Härligt Rachel. Ja, du försöker hitta McFrull. Det där är ändå bra. Knyts om nu. Skottet utanför. Vi har tryck en gång till. Nu är det brutalt från Chicago. Istället är Dickinson som kliver ut. Och nu börjar McFrull bli trött. Och ja, vår kedja byter. Det hade ju dock behövt bli mål här. Nej. Fan, la. Det blir inget av detta med minuten kvar.
Det blir liksom ingenting mer. Vi försökte gå i kapp och vi kan fortsätta. Oh jösses, vi kan fortsätta. Oj, oh, McFrull. Vad är det som sker? Han laggar upp totalt. Han är tillbaka, han är tillbaka. Men ja, jag tycker vi hade ett byte som verkligen. Man kan inte vinna allt, jag vet. Men jag tycker ändå vi har gjort en match som förtjänar en bättre utgång än det här. Det är lite där dit jag vill komma, tror jag. Där då, McFrull. Kan vi avsluta med mål? Nej. 20 sekunder kvar och Provorov kliver ut med den nu så. Om det var definitivt innan så är det definitiv nuff nu. Så är det ju. Kan vi få ett sista läge bara för att? Bara för att. Vi tar slagskott. Nej, men slagskott. Hallå, jag drog rakt bak. 4, 3, 2, 1. Det var kul. Det var en rolig match. Jätterolig match. Onödig match att förlora. Vi ska se vad coach säger. Ja. Alltså han behöver ju inte vara, även om jag då individuellt då fixar tillbaka ett mål i den här biten, så behöver han ju inte vara nöjd efter matchen i och med att vi har torskat. Men han ser det kanske, det är ett maratonrace det här. Det är inte så att vi ska stå och falla med den här matchen, även om det var en onödig förlust. Och nu har vi en hel del simulation att göra, alltså. En hel del simulering, för det är framåt i januari vi behöver. Vi fick ändå B-betyg. Ja, vi höll oss ifrån utvisningsbåse och sånt där också, så det är ju bra. Vi har Montreal då i nästa. När vi ser den här kommer vi ju simulera. Och förhoppningsvis så kan vi vända tillbaka då på den dåliga, dåliga trenden. Men så att det inte hamnar i en dålig trend. 2-0, gött. McFrull! 2-2. Oh shit, Forsling och Dach. Kom igen nu. Vinn det här nu. 4-2, McFrull! I öppen bur, eller? Oj, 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 han gör tre när vi inte spelar. Kolla här, tre stjärnor. Jajamän, första stjärnan McFrull. En tackling och tre mål. Klass ju. Riktig klass McFrull. Och då ska vi se vad Timmy säger då. Är det inför matchen mot Toronto? Vad är det då? Är det någon sån här Battle of the Swedish? Du har haft en väldigt fysisk säsong. Hur tycker du det funkar? Jag gillar att spela aggressivt. Det är så jag hjälper laget mest. Det funkar för mig att spela aggressivt, men då är jag som bäst. Känner du dig trygg i den här strategin? Kan laget ta till slutspel? Känner du dig trygg i att den här strategin kan hjälpa laget ta till slutspel? Det är jag säker på. Jag fortsätter säga längre i resultat. Vinn Lady Byng Trophy. Ditt sätt att spela rent eller smutsigt har fångats medias uppmärksamhet. Kommande belöningar. Snabb återhämtning. Gillar det? Jag brukar säga att konsekvens är en av nycklarna. Tack för din tid. Konsekvens är mitt mellannamn. Frolle, konsekvens, McFrull. Consistency gissar att det är lite halvdåligt översatt i svenska kanske. Jämnhet borde det väl vara på något sätt. Toronto nästa i alla fall. The simulation goes on, om man säger så. 40 matcher, vi är alltså halvvägs igenom med den här matchen nu då. Nähä. Duclair 2-1. Och tredje dag vinner vi. Kom igen, 2-1. Det står sig, gott. Fan vad gott. Nu är det. Nej, vad dum jag är. Vi missade den, ja. Sorry, jag missade en söndag. Men då är det Kings där och sen är det Blue Jackets. Så simulerar nästa mot Kings. Simulerar den. De har gått rätt starkt också. De har gått rätt starkt också. Alltså, Adrian Kempe ville något annat här, du. Och tredje perioden då. Nej, det blir 3-0. Två mållösa matcher för McFrull där. Då har vi 7:an mot 9:an i Blue Jackets nästa då. Jag hoppas det är alltså, fine med att vi gör på det här sättet. Eller gör på det här sättet, men att vi tar oss fram och fokuserar. Det känns som det har varit än så länge. Benoit, Godet. 2-1, Gaudreau. Kom igen då, kan vi komma ikapp nu? Nej. Line där, så två råkar torsk nu. Men det känns ändå som att torsdag, alltså vi lördag, Winnipeg, det är den vi ska spela. Hur ser det ut i kalendern då? Hur ser det ut i kalendern och hur ser det ut framför allt i... Vi är trea nu då i tabellen. Shit, det är fortfarande, alltså... Kolla här, jag vet inte om... Jo, ni ser det. Colorado har 41 matcher spelade bara. Och de har 48 poäng. Och sen Coyotes ser ni inte under, men de har 42 matcher spelade, 47 poäng. För det är fortfarande svinjämnt. Så varje match här är jävligt viktig alltså. För just nu är det wildcard-platser i den här tabellen. Med Kings och Ducks.
Och sen inga wildcard-platser som det är, för det är 4 wildcards, va? Och de delas väl ut oavsett poäng. 52 poäng där, det är de med mest poäng liksom som bästa fyror. Islanders där. Och vi har inga sådana wildcards. Så Jets-matchen här är ju väldigt viktig, för då går vi förbi dem. Vi har ju många matcher till godo på Jets, det ska ju kommas ihåg. Och vi är 2 poäng bakom dem. Men den här matchen är ju brutalt viktig, alltså den vi har nu. Och han, vi simulerar till den. Kan vi få en utmaning i den eller någonting, bara för att ge lite extra? Nej. Vi ska spela hela naturligtvis. McFrulen. Du möter Helgbjörk, Kyle Connor, Josh Morrissey. Och det är aktuellt för dig nu att gå upp och liksom leverera. Du hade ett hattrick för några matcher sen har du gått mål och så ett par matcher nu. Vi har 2 torsk inför det här och vi reser då till Winnipeg för att kunna göra skillnad. Oh, Canada spelas i högtalarna om vi inte hör det på grund av copyright. Men kom igen nu. Kom igen nu, McFrull. Pig start också. Pig start. Nej. Burrows. Eller pig start, det kan det ju vara ändå, tänker jag. Burrows nu, in till... Okej, varför är det sådär? Nu. Rachel. Bra, vi är 1-1. Eller 2-1 om du hänger på. Hänger du på nu, Rachel? Du är på bortre. Ja, det är en stenhård pass. Det är svårt att nå den för honom naturligtvis. Vi försökte med en chip över. Kuzmenko åt andra hållet istället. Bra Kuznov. Rachel kliver. En 3-2 med Pettersson. Det kan bli något! Nej, Helbjuk! Oh, det där är vass save alltså. Det där är en vass save. Så vi ser om Simman byter ut oss. Nej, vi får kapa isen. 27 sekunder inne. Eller 2 minuter in game. Det beror på hur man ser det. Det är en sån härlig, svår kontrast det där. Men Krull får grida tillbaka. Connor nu. Morrissey. Bra. Bra Elias. Vi går. Vi släpper ut på Elias igen. Nu kliv in. Vi vill ha den. Vi går så över till Rachel. Åh! Oh, det är så nära. Och nu känner jag att det inte... Nu känner jag att det ska bli mål! Det är jättebra. Vi vill ha! Okej, vi backade upp på ett bra sätt. Vi är all over the place nu. Vi är framför nu äntligen. Där ja! Det där är ett så vekt avslut alltså. Det är ett så vekt avslut. Rachel! Åh, vad nära. Åh, vi har fullt tryck och vi tappar den nu på grund av en studs på skridsko. Känns lite så. Okej, vi får gå i båge. Vi går i båge. Elias, bra. Du glider ju förbi enkelt försvarande spelare där. Nu då. Vi sätter in den igen. De har ingen press som kommer ut. Jones, bra, passar tillbaka. McFrull kliver in på första. Det är inte alls dumt. Lyckas vi, Pettersson? Bra, spela upp den till Jones. Härligt nu, härligt! Och vi är först på den. Vi kan vara ner och hämta den. Det där är bra. Nej. Okej, jag tänkte egentligen kanske lägga den på Rachel, men det var det. Nu får vi jobba hem. Vi gör det bra också. Bra, McFrull. Härligt. Kommer det bli mål här nu, eller simulerar den bara till provpaus? 1-1. Hoffman gör mål för Winnipeg och innan dess har någon gjort mål för oss, så vi går in i periodvila. Med första spelad. Vi... Alltså jag tycker ändå när vi är inne, det var samma i matchen mot... samma i förra matchen. Mot Blues. Det vi ändå när vi är inne på plan tycker jag skapar mycket. Och vi börjar få lite spel i anfallszon. Jag tycker vi hittar rätt med Reichel, hur man nu vill uttala honom. Ja, det beror lite på vilken fart jag har, så jag känner att jag uttalar honom på olika sätt. Men, och Pettersson liksom. Jag tycker vi har en, börjar få ett rätt bra. Okej, McFrull, du behöver inte tjuva så. Bra samspel. Vi finns i fickan, vi har ställt oss i vänsterfickan. Om vi kan vinna den pucken. Kan vi vinna den pucken så står jag redo här. Ja, det är bra, Pettersson, nu då Reichel, du kliver in Reichel, ja. McFrull försöker. Vi får backa hem lite grann. Morrissey kliver via Connor. Och vi går på byte. Och nu smäller det igen här då. Ska vi se Chicago. Så ja. Formenton gör mål. Och sen står det inte då. Men det är... Bra. Det var kul. Jag trodde nästan att det var Winnipeg som skulle göra mål. Att vi skulle kliva in i en riktigt dyster period här. Känslan är ju att man börjar få den lite grann. Men... Det är bra. Connor driver in i zon. Försöker vi hålla den här då. På Ben. Ah, vi försöker få tag i Ben. Men det här är bra. Nu kan McFrull gå. Chippar över den bara. Nej! Connor var bra med hem. Jag tror nästan vi hade en 2-1. Men så var det inte riktigt. Härligt. Bra Andersen. Står rätt också. Nu kommer McFrull. Har han farten förbi? Det har han inte riktigt. Men där då. Det där är en bra pass. Inte alls dumt. Kuzmenko nu. Connor. McFrull försök. Når inte riktigt. Har lite segt under grekerna.
fastnat i sirap lite. Nu vänder vi. Oh, jösses. Jag tänkte att jag skulle förbi Morrissey, men det gick inte. Det gick definitivt inte. Och resten av min kedja, gick på byte, eller? Det ska nog vi också göra. Och nu har vi en perre kvar helt enkelt för McFrull. Och det är tvåmålsledning. Så det är ju bra på alla sätt. Det gäller bara att inte släppa in det tidigt här, tänker jag. Så de blir lite stressade i Winnipeg. Vi fastnar lite på vår back. Det är bra försvarsspel från Pettersson. Håller han den? Nej, tappar ut den nu så. Bra, McFrull. Du jobbar i kapit grande. Försöker lyfta klubban på Winnipeg-spelare. Det här, nu är vi ner och hämtar åt det här hållet istället. Det är bra. Spela upp den till Reichel. Som kliver in. Vi fick en liten körare där. Men ingen fara på tårna. Kuzmenko åt andra hållet. Driver in. Tar sig in i offensiv zon. Kuzmenko. Åh, det där är bra. Det är bra, Andersen. Fint spelat. Reichel. Får den lite fult av mig. Det ska jag välja att säga. Det är en farlig pass. Alltså, om man hade steppat där så hade det kunnat bli tufft. Vi går på returen. Inte alls då. Och låt dem inte komma i kapp. Jo, det är klart de gör. Men vi har PP. Bara i 14 sekunder dock. Men ändå. 10 minuter kvar. Zimmermann, vad vill du? Ett mål. Jag trycker tillbaka med ett mål. Det är alltid samma utmaning också. Är det annorlunda? Om man spelar back typ. Är det mer? Är det andra, liksom, får man andra utmaningar då? För det var någon som skrev sig. McFrull borde vara back i NHL 25. Kanske. Vi får se. Men den här kliver in och hämtar och det är mål. Nej. Det är inte alls det. Vad gör ni? Varför laddar du för slagskott när du har som press på dig där? Bra, nej, Heinola tar sig förbi min poke. Tyckte min poke var svinbra. Jones, vad gör ni? Ni kan inte tappa puck där, jag håller min bortre här. Det är bra, spelar vi ut en Pettersson. Kliver vi Pettersson. Bra, McFrull, nej, Bernie får tag i den ändå. 9 kvar. Bra, det där är inget bra dock. Jo då, vi tar oss ut och vilar lite grann. Och här kommer han igen, McFrull. Nya pigga ben inne. Oh no. Jajamän. Ta med sig den där. Ja, vi får ner den i zon i alla fall. Även om inte det blir så mycket mer av det. Tippet. Via Fabri. Och Kulajsjonok. Oh, Fabri får en riktig körare där alltså. Så det var... Spelar den vidare, Ratchet. Vi tar med den in i zon. Nej, McFrull får sig en liten tackling där. Har dock puck. Tappar den nu. Hoppas jag får spela en liten bit av det här sista. Nej, det kommer bli mål någonstans. Kom igen. Yes! Gurianov gör mål och det där är ju i öppen bur. Ja, någonting sånt i alla fall. Oklart. 5-2. Va? Vad hände där? Vi kommer in med 40 kvar tydligen. Vad hände där? Nu då, McFrull. Nej, det där är ju krångligt. Vi kanske skulle ha gått över och lagt det med bäcken bara. Se en tackling på Kuzmenko, men det är lugnt. 15 kvar. Det här kommer vi vinna. Det är ju en viktig seger för oss. Jajamän. Nu då, Reichel. Nu då, McFrull. Och där, snapshot! Nej, Helbjörk kommer... Kommer få en avblåsning med 4 sekunder kvar. Vad hände där? Det stod alltså 3-2. Det gjorde då Guriano mål. Och sen är det en brutal tackling från McFrull. Det får man ju igenom, definitivt. Men... ja, jag vet inte riktigt vad det var som skedde där. 5-2 blir det i alla fall. Det blir den här härliga buggen. Där då, McFrull! Ah! Frågan är dock vad coach tycker i det här läget då. Jag kan inte klaga på det spel. Neutral, vi gjorde alltså inte mål. Men det var ju också den staken vi satte när vi sa att vi skulle göra målet. Och inte att laget skulle göra mål. Men det, vi tar den då. Vi vinner ju den här otroligt viktiga matchen mot Jets. Viktiga, vi kliver över mer och mer på vi har blivit Americaniserad a little bit. Yes, we moved to America and we börjar prata lite mer så här amerikanskt. McFrull har inte gått riktigt, alltså så här, han går ju lite, han har ju fortfarande mycket på, han har ju mer poäng än matcher spelade, det är ju alltid bra, givetvis, det är inte det jag menar. Lördag, det är söndag, måndagsmatch mot Detroit, då får vi den per auto. Nej, det är söndagsträning, jag är så korkad, det är enormt, vi får simulera i alla fall matchen mot Detroit. Kom igen då. Lucas Raymond ska såklart göra mål, sen är 2-2. Connor, Kurashev och Kerfoot. Aha. Och så ska vi se då. 4-4! Fjällby gjort mål. Men ingen McFrull.
Ska han avgöra i förlängning dock? Ja, varför inte? Varför inte? 3 mot 3 är alltid roligt att kliva in och spela, för det finns så stor chans att få göra mål. Så det är precis det vi ska göra nu. Det är precis det vi ska göra nu. Pettersson, McCrull, Seth Jones. Pettersson har börjat vinna mycket teka, alltså det gillar man. Det gillar man. Det gillar man. McCrull då! Åh! Vi har tillbaka den där. Bra Pettersson. Åh, chippen över! Nej, det är stenhård pass, alltså kanske lite väl hård. Nu kliver vi igen dock. Nu kliver vi igen dock med McCrull. Tappar nästan puck där. Får tillbaka den dock. Där dock! Stenhårt! Bra, vi fortsätter ha tryck. Vi fortsätter ha tryck. Tillbaks Pettersson. Bra, till McCrull. Till McCrull, så försöker vi vrida och vända. Tar sig förbi sin back. Jajamän, vrider om igen. Och backhand. I mål! Det är ett lurigt snabbt avslut under full tryck som jag tror adderar en hel del där. Och det är McCrull som kan avgöra den här matchen. Oj, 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 oj. Gör sin back, tar en skottfint, vrider in. Och efter en god backhand så står han som matchvinnare här. Jag vet inte hur han har levererat i matchen i övrigt. Men vi kliver in i 3 mot 3-spelet här och gör det bra med det vi kan. Det där är ju ett fint avslut. Kolla. Och så går vi ett varv till och sen smack. Snyggt. Och här jublas det på såklart. Med all rätt också. Med all rätt. Kom igen nu att vi... Oh, egenskapspoäng. Gillar det alltid att få lite sådana. Gillar alltid att få det lite sådana. Ska vi se om det är så att handledsskottets kraft ska gå upp lite grann. Eller om det är så att vi ska... Vi ska se här då. Vad finns det här borta? Vi har... Varför går det så segt här? Prickskytt, slagskott. Puckskickligheten har ingenting att göra på just nu. Anfallsmedvetenhet. Skridskorna då? Ska vi försöka bli lite snabbare? Bra på skridskorna. Snabbheten är ju ändå rätt bra. Uthålligheten är ju kanon. Fysiken har vi inte jobbat någonting på. Tålighet minskar risken att bli skadad. Vi hoppas att inte det behövs. Nej, men jag tycker vi vill göra ännu mer mål. Så, kraft i handledsskott. Ja, det blir bra det. Det blir bra det. Snart uppe på 90 i den kolumnen, vilket är fint. Simulera till nästa match mot Carolina Hurricanes. Och vilken var det härnäst vi ville egentligen? Vilken var det vi ville? Hur långt behöver vi komma? Vad var det vi pratade om här nu? Just det, Arizona ja, var det ju vi ville till. Så nu har vi 3 att simulera. Så det gäller att göra det. Ska vi se simulera mot Carolina? Jag tycker det är kul. En del har sagt att jag borde simulera från kalendern. Jag tycker det är kul, inte när det går så här. William Nylander. Han gått till, det kanske jag har sagt förut, 2-5, 3-6. Nylander hade lekstuga. Okej. Det var ju inte vad vi ville, naturligtvis. Åtta var nästa. Var låg de? 19:e i totaltabell. Det borde ju kunna funka på hemmaplan att plocka ner Senators. 1-0. Donato. 3-0. Jones och McCrull. 1-4. Så där ja. Gott att se Jones gör mål även där. Mycket, mycket bra. Då har vi Calgary nästa. Det här är... Nu går det fort, gänget. Nu går det fort. De är sist i ligan. Vinner vi inte den här, då är det ju blö. 1-0. Jonsson Fjällby. 1-1. Coronato. 3-2! Huberdo Andersson. Det är det jag menar. Vi är riktigt dåliga mot dåligt motstånd. Då har vi Coyotes i nästa då, som är en viktig match. Jag skiter i att vi missade träning nu, för jag är så dålig på det i det här avsnittet, så det är helt makalöst. Coyotes där då, som ligger femma. Vi är tvåa just nu på 57. Och det är lite 3 poäng ner till Colorado, men de har också 2 matcher mindre spelade. Men de har i alla fall wildcard-plats nu, vilket är nice. Vi kommer hoppa in i tredje perioden i den här, min tanke. Det känns som det är väldigt, väldigt jämn. Det är 1-1. Kolla, jag säger det. In i tredje perioden här är jag lite nu. Det känns som det är en väldigt, väldigt jämn tabell. Man kan byta platser otroligt snabbt när man bara förlorar eller vinner en match. Alltså det är inga större glapp. Och det är många platser man studsar. Det känns som alla vinner mot alla på något sätt. 1-1 i alla fall. Ska vi se. Arizona Center. Arizona Arena. Ja. Durzi får en tackling. McCrull går ner och bågar. Hämtar upp den på ett bra sätt. Fin chippas ut till Reichel. Reichel. Ja, Valimaki istället. Och så Gunsel. Gunsel kommer få en köra av McCrull. Missar hela Gunsel. Istället är det Keller nu. Keller med ett bra avslut. Men vi borde kunna ordna upp det här. Jajamän, McCrull. Chippar ut den, chippar ut den, chippar ut den. Bra, och Reichel går. Han är fri.
Nej, okej, okay. Men det är i alla fall, vi kan gå på bortre. Vi går på bortre, det är ingen dum idé. Hinner vi plocka upp den, det gör... De är aggressiva i sitt pokecheckande alltså. Men vi ska inte gå som tredje. Ja. Nu vill den att vi skulle göra det typ. Det blir som lite fel när vi... Det är ju liksom Elias typ slutar åka skridskor bara för att han tror att det är vi som är, går hem som första anfallare liksom. Ja du McCrull, vi tappar lite fart där. Går in på första, kaxig! Åh, Valimaki istället. Och Zimmermann verkar ha sett att det är andra linor som går bra. För vi kommer tillbaka först i 8.32. Alltså det känns som... jag tycker vi borde matchas lite mer. Men det är väl vad det är då. Det är väl vad det är. Knyts av nu. Spelar McCrull. Spelar McCrull då. Det är icing istället. Skojar du med mig att du slog en så dålig icing? Vi tacklar efter icingavblåsning. Det borde innebära utvisning och slagsmål. Men det blev inte så. Så Knysov är i toppligan på tacklingar. Vi är inte det längre. Okej, så när inte vi spelar, då är inte McCrull lika aggressiv i sitt tacklande, vilket ändå är rimligt. Vi tar fickan. Vi finns ändå här. Spelar vidare till Pettersson. Oh, bra fart på honom nu. Elias, bra. Alltså, det är så dumt att tappa och försöka kliva in och krångla där ändå på något sätt. Vi har fickan igen här. Spela, nej, vi får inte tag i den. Det är språng istället. Skjuter därifrån. Bra, Andersen släpper ut det. Så, vidare till Reichel. Håll inte på att finta och fippla för mycket nu. Alltså. Bra att ställa upp sig så där. Språng. Ah, vi hamnar på Dekis. Det är lugnt. Han går åt vårt håll. Nej, det gjorde han inte. Och var tog den där? Nej, men hallå. Nu är vi ju all over the place. Alltså, nu är vi all over the place igen. Elias spelar då. Och vi försöker. Nu är det vi som gör som Reichel gör. Bra, vi kör över språng. Pettersson då. Bra, Reichel. Inte alls dumt. Vi tacklar. Frågan är om vi får... Nej, vi får inte spela dem mer. Okej. Så det är förlängning mot Arizona. Spännande. Vi var ju heta i den senaste 3-3an. Så vi kan väl plocka med oss en bonuspoäng igen nu, förhoppningsvis. Vi fick bra tryck då med den här trion. Och det small. Nu förlorar han och teken och är 2-1. Nej, bra Pettersson. Vi plockar upp den bra. Jones nu. Nej, han tappar direkt. Vad onödigt. Och inte på samma gubbe. Bra McCrull, du tech. Jag förstår inte hur den når under. Passa nu. Vi är faktiskt fria. Vi lägger forehandbacken. Och det är mål! Så ja, det funkar. Yes. Det är ju klass ju McCrull. Avgör andra förlängningen i rad. Så vi hade en back i ryggen. Och vi drog forehand över på backen. Jag tycker inte man får så långa dragningar i det här. Men jag vet inte. McCrull, kolla. Forehand och så över på backen. Jag tycker inte det var inte så liksom. Nej, ja men det är ändå. Ja, mål tittar han inte på. Men mål gör han i alla fall, McCrull. Avgör återigen. Vad gött. Det tar vi med oss 100%. Och då ska vi simulera den sista matchen då för januari månad. Zimmermann jublar med sina spelare. Måste vara slitsamt för den gubben att åka på... Alltså åka en hel NHL-säsong och resa liksom land och rike runt. Och, Washington i den då sista matchen här. De är 26a i ligan, så det är väl en torsk för vår del då. När vi ska resa dit, inte så lång resa dock. 3-4... Förlåt? Är det 7 mål i första perioden? Vad hände det? 5-5 efter 2. Och 5-5 efter 3. Jaha, då vet ni väl vad det innebär. Det är McCrull Show för tredje matchen i rad då. Mot Mitchell Marner som har gått dit. Okej, Marner har gått dit också. Vad hände med Toronto? Alex Ovechkin, John Carlson. Mm-hmm. Oj, vi har inte startat. Nu ska vi se. Vi får väl gå in och visa på goda takter igen då. Jag tycker ändå det är mäktigt att vi står bredvid liksom. Nej, jag trodde Ovechkin skulle spela, det gjorde han inte. Men det... Han står ändå med som stjärnan. Bra, McCrull går in direkt. Klubba skridskon, kolla nu. Där ja, och där har vi första. Vi fastnar. Bra Jones. Bra sargspel. Nej, jösses, de skickar in i runden. Icing. Okej, de vill att vi ska gå ner och hämta på... Hallå! McCrull!
Släpper ut den Andersen. Bra, vi spelar den i vallen via Pettersson. Pettersson går, Pettersson går. Jajamän. Där då, åh, vad nära. Åh, vad nära McFrull. Åh, vad synd, och nej, nu är det morgon åt andra hållet. De kommer i bra fart också, nu får vi jobba hem. Vi jobbar hem på ett bra sätt. Bra, nej, han gör klubba, åh, han drar bort mig. Han gör bort mig totalt. McFrull dock ner och hämtar nästa. McFrull ner och hämtar nästa. Nu går vi istället, nu går vi igen. Nu går vi igen, det finns ingen tid att vila. Det finns ingen tid att vila, där då. Det är dumt att passa där och de är fria åt andra hållet. Varför tar jag inte ett avslut? Backen blev väldigt så passiv ändå. Oh no, Strom. Bra lyft av klubban. Bra Andersen, släpp ut. Det är dumt att släppa där. Det är dumt att släppa där och vi förlorar på grund av det. Jag är ledsen gänget. Jag blev för sugen på att göra mål. Det är mitt fel. Det är mitt fel. Det är ur den här skiten. Vi tar med oss en poäng mot... Men jag säger det igen. Vi kan inte vinna mot de dåliga lagen i ligan. Men nej, jag får ta på mig den. Det är riktigt rötet att be mig släppa ut den. Och så fastnar jag bakom Andersen. Och så är det Marner som säger hej då. Och nätar dit den där. Vi ska se då. Det är absolut snabbast att kolla in i kalendern hur vi ligger till statusmässigt i tabell. Vi är tvåa då. Men ja, det är ju ändå lite glapp ner nu. Och vi har då en wildcard, vilket är gott. Så det är en wildcard i varje just nu. Vi har 60 poäng. 4 poäng bakom Wild. Men det är ändå tight på de här, vem som ska ha de sista wildcard-platserna. Så det är absolut ingenting som känns tryggt än så länge. Men bra progress i dagens avsnitt i alla fall. Och så har vi februari härnäst helt enkelt vi kliver in i. Så tack så mycket för att ni har kollat. Om ni fortsatt gillar serien så är det en tumme upp som gäller. Om inte annat så kan ni ju prenumerera om ni är nya, så hörs vi i nästa. På återseende. Ta hand om er och hej.